Hej Lille. Hej. Vart är vi? I Säfsa. Vi ska fiska. Kanota. Och äta spaghetti. Man ska ladda gratis. Ladda gratis? I år kör vi elbil första året i Säfsa. Ja, det var en upplevelse. Det var en utmaning kan man säga. Ja, det är det. Men här vid receptionen fanns det jättebra laddplatser. Inte så många, men det fanns ledigt för oss i alla fall. Är du sugen på cyklarna då, Lily? Ja. Det finns ju mycket cykel i det här. Vilken skulle du vilja ta då? Alltså, först skulle jag tycka att prova den. 4 mil? Nej, man behöver inte köra den. Prova den. Ja. Och sen så, om den var liksom svår eller inte. Men då skulle jag ta hit den. Mm. Alltså inte då. Nej, det är lite för tufft för oss kanske. Säfsen! Yay! Yay! Nu ska vi ner och bada. Bada, ja. Gött. Andra badet för idag. Ja. Ja, den är lite långt bort. Ska vi paddla kanot, Lily? Ja. Kul. Ja, den här var jättestor. Det är inte den vi ska ha. Under benen, eller mellan benen. Hallå Leon. Nu äntligen har vi kommit fram till Nitschen. Det var lite krångligt att gå hit, men det var det värt. Jättefint. Här är Leon på väg att återutsätta en gädda. Sådär, då fick den simma tillbaka igen.
Idag fiskar vi i Lilla Låsen. Här var vi förra året också. Jättefin sjö. Den här fick vi bra fisk förra året, som vi hoppas på det idag med. Där är väl någon som har fiskat och kan med sig. Tänkte gå över till stugan där på andra sidan. Där var vi grillade förra året. Det är lite blött på vägen här bara. Vad gör du, Lily? Bromsjakt. De var ganska jobbiga de där. Ja. Vad följer jag säga till dem? Nej, mamma var på väg och hämtade dem. Då hade jag ingen sån här på. Nej. Så skulle jag springa till hon. Vi var så många runt mig. Och sen så när jag sprang så var det en som jagade mig hela vägen. Ja. Det var ganska långt att springa. Ja. Det var en fluga. Ja, sådär. Fick du någon bild på pappas fisk? Ja. Ja, då får vi lägga in i filmen sen. Ja, om vi kan skriva ut filmen. Ja. Jag behöver ingen sån här häng. Nej, det behöver du inte. Nej, nu fiskar vi lite mer. Kanske badar. Jag ska kolla på den nu bara. Ja. Och slå alla bromsar. Ja. Någonstans i mitt hål, säkert. Nej, då har den inte på mig. Jo, där var hon sin sån. Vad är vi ute efter för här? Nu är jag glad för vad som helst. Öring vill vi ha. Öring vill vi ha. Ja. Du har fått den. Jag har fått den, ja. Kasta upp potatissallad. Köttfärssås och spaghetti. Pannkaka. Här vill vi kök och bageri i recept. Mm. Väldigt fina konditorigrejer. Ja. Mycket fika. Mm. Rekommenderar vi. Sista kvällen i Säffersson, Lilly. Ja. Vilken kväll. Vi har badat. Och lite käkat. Ja, man måste ju till slut. Sen ska vi åka hem. Ja. Ja. Det har varit bra i Säffersson den här gången också. Ja. Alltid bra i Säffersson. Nu går vi hemåt. Kom. Ja.